Nu ska vi se vad receptionen är. Det här funkar för det här. Här står det Sveriges Radio, ser du det? Det är det här huset in här tror jag. Vi får prova se om vi kommer in här. Vi ska träffa Eskil Krog Larsson. Nu ser jag att Eskil kommer. Ja. Välkomna. Hej. Jag är redan laddad här med frågor. Ja. Jag tänkte, jag bokade faktiskt en liten studio. Ja. John, du är ju sugen på att se en riktig studio. Jag är sugen på dig. Ja. Eller hur? Sugen på dig. Ja, det är fint. Mm. Hej. Vi smyger runt lite här bara med ett studiebesök. Det är Sofie, hon är programledare. Okej, kör vi nu. Och där står Dimitri, han är producent. Han pratar med henne där inne just nu och säger vad som är på gång och vad som händer. Ja, du kan berätta att du är på väg, men precis. Sände hon live ut i radio? Ja, hon kopplar upp det på 100. Okej. Häftigt. Häftigt. Just nu så är det en låt som spelar i radion, sen är det musik, det är därför de kan prata med varandra. Passar de på när det spelas musik i radion, då kan de prata med varandra om saker och ting som ska komma sen. Ska vi gå vidare? Vi brukar sända från den här studion, då sitter programledaren, sitter här. Med den här mikrofonen. Och sen så sitter gäster här vid de här mikrofonerna. Mm. Och så pratar de här. Och sen så sitter jag. Hej. Jag har ett studiebesök här. Hej, vi träffades. Jag gick förbi här precis nere i entrén. Ja. Susanna. Jag har att vi kan ha dig på radion. Prata. Ja. P4. Det är helt korrekt. Ja. Vad härligt. Ska vi liksom stå och tjuvlyssna lite i kontrollrummet? I kontrollrummet, ja. Ja, kan vi göra det? Absolut. Ja, det kan vi nog göra. Vi jobbar på en daglig verksamhet och vi gör en tidning och en podd. Oj, jag är full fart. Ja, och John är intresserad av radio och podd här. Så nu har vi studiebesök och det är P4 som är din favoritkanal. P4. Ja. Ja. Men Kalle Lind, känner du igen den skojan då? Jag brukar ha det på radion, jag brukar ha det på radion. Ja. Var är dagcentralen? Pildammen. Ja. Bredvid Mobilia där. Det är, det är nyöppnat från hösten, så vi har inriktning mediekultur. Så det här är en hög tid för oss att få komma in här. Okej, men vad roligt att det funkade. Mm. Ja, jättebra. Mm. Bra, de P4 brukar alltid på P4. P4. Du är som aldrig på P3. Du är ju ung, det är ju ungdomskanalen. Jag är på P1 också vill jag säga. Jag är egentligen en P1-människa. Vilken tur vi hade här. Ja. Ska vi fortsätta att titta kontrollrummet? Precis. Titta vad mycket maskiner. Då får vi se en riktig inspelning då, John. Ja. Hur känns det, John? Känns bra. Känns det roligt? Är det roligt? Vad bra. Om skulle kommit senare, då hade det varit direkt sen. Direkt sändning. När är ni sända? Det är eftermiddag. 6 typ. Ja, precis. Men det här är, vi ska göra nu en, det som kallas en puff. Som sänds lite innan, en minut, så här, så man berättar vad det är för, man liksom gör reklam för programmet kan man säga. Så det, vi spelar in det här nu, så ska det sändas vid 16:30 i eftermiddag. Så att liksom folk kan vara beredda på att det börjar om en timme typ. Är det något du känner igen? Jag vet inte, känner igen. Det gör det. En puff kallas det. Så jag fattar ingen. Kommer vi precis, kommer vi verkligen rakt in i radioverkligheten här, John? Vi kan ha det på radion, så vi kan ha det på radion nästan. Har du hört mig också? Jag har hört på radion. Kom John, så ställer vi oss lite här. Nu ska de spela in här i samma rum som vi är. Så då måste vi vara alldeles knäpptysta. Annars kommer vi höra, kommer vi höras i radio? Nej. Det är inga problem om det är tyst. Nej, men då ska vi bara vara tysta. Ja, vi börjar med puffen. Ta på er lura då. Ja. Säg det nu. Ja. Okej, är ni redo? Ja.
Ja, hörni, det finns så mycket. Vänta, Susanna, ska vi verkligen ut i naturen? Ja, det ska vi. Okej, men vi står ju i en studio mitt i centrala Malmö. Men vi ska ut på mentalresa, Kalle. Där ser man. Vart bär den här resan av? Vi ska ge oss ut i den djupaste älgskogen och följa älgarnas vandring. Den pågår just nu, som du vet. Nej, det visste jag inte. Och så har jag köpt biljetter på första paket till vårens mest eftertraktade arrangemang. Som är... Kosläpp! Det har blivit större än Melodifestivalen här i landet. Är det så? Japp, ska du också prata om vår svenska flora och fauna i kvällens program, Kalle? Nej, det hade jag inte riktigt tänkt. Däremot så ska jag ta upp en av de nya stora brännande frågorna, det vill säga Felix Sandmans nya frisyr. Såklart ett ämne som knappast behöver introduceras för lyssnarna. Precis. Visst är det 17.35 som fredag i P4 börjar? Nej, 17.36 är det faktiskt i P4. Okej. Okay. Är det det? Det är ganska bra. Ja, det är faktiskt det. Det är en ny tid. Okej. Okay. Gäller den alltid eller bara just idag? Nej, den gäller från och med nu. Okej. Okay. Skojar du? Nej, jag skojar. Så blir det skittråkigt skämt. Eller ganska roligt skämt också. Men det är ändå roligare om det är verklighet. Ja, men det stämmer. Så det är en minut kortare program, eller slutar vi 18.44? Nej, det är en minut kortare. Okej, då måste jag skriva om allt mitt. Måste jag prata med gubbet som slänger. Är det alltid producenten som spelar in, eller brukar man ha tekniker? Alltså, det är... Det varierar... vi har... Ja, men det är, alltså när vi sänder då har vi alltid tekniker och sen så har vi, alltså jag försöker alltid, om det är enkla grejer då kan man göra det själv, men så fort det är, om man ska göra en intervju eller sådär, då vill jag alltid ha med tekniker för att det blir alltid mycket bättre. Ja. Och ibland pratar ju du i radio också, eller hur? Ja. För det frågar vi John, men nu känner du igen Eskils röst? Det är vi rätt på. Ja, precis. Här ska vi se. Då kan du ta den här platsen här. Så ska vi se. Det här är häftigt, John. Häftigt. Ja. Mm. Då är vi. Intervju med Eskil. Fråga nummer ett. Hur länge har du jobbat med radio? Jag har jobbat på radio sedan 2005, tror jag. Så det blir... vad blir det? Det blir 14 år ungefär har jag jobbat på radio. Då frågar nummer två. Vad krävs för utbildning för att jobba med radio? Det är... Man kan göra det på olika sätt. Och folk som jobbar här i huset har olika utbildning. Det beror också på vad det är man ska göra. Jag är journalist. Så jag har gått journalisthögskolan. Andra som jobbar här i huset jobbar som tekniker eller så. Då har de gått en utbildning för att bli tekniker. Så det ser ut på lite olika sätt. Och sen så, när jag gick på journalisthögskolan så hade jag praktik. Och då var jag här på Sveriges Radio. Så då fick jag lära mig massa här under den tiden. Så att jag sen kunde börja jobba här. Fråga nummer tre. Hur ser det ut i studion? Det ser, precis, nu har vi ju sett några olika studios. Nu har du varit inne i tre olika studios. Så då kan du se, de ser ganska olika ut. Den här studion som vi är i nu, det är en ganska liten studio. Och där är det så, som du ser så har du som står på programledarplatsen har också... alla de här, det här mixerbordet framför dig med alla reglar att dra i. Det kallas för en självkörsstudio. Det betyder att programledaren självkör. Och det betyder att programledaren är också tekniker. Och drar upp och ner i de här spakarna för att sätta på och stänga av mikrofoner. Och sen var vi inne i där nere där Fredag P4 sänder. Det är ju en större studio där det finns... ett kontrollrum där tekniken sitter och ett rum där bara programledaren sitter. Så det är uppdelat. Så det ser ut på olika sätt i olika studios. Fråga nummer fyra. Vilka arbetstider har du? Jag brukar komma hit vid
klockan 8 på morgonen. Och sen så jobbar jag fram till kanske 4:30. Så jag jobbar ja, ungefär 8 timmar varje dag. Sen finns det ju de som börjar tidigast på morgonen här i huset. De börjar redan klockan 4:30 tror jag de första är på plats. Det är de som ska sända radio i P4 på morgonen. De måste vara här jättetidigt. De hinner bara sova några timmar på natten och sen så ringer väckarklockan och så får de åka till jobbet. Och så kommer de hit och så startar de igång dagen och börjar sända radio vid 6 ungefär. Fråga nummer 5 är på ny. Vem är den mer spännande person som du har intervjuat? Ja, den mest spännande personen. Jag vet inte. Jag tyckte det var väldigt spännande att intervjua en fotograf som heter Julia Peirone, kan jag säga. Det var väldigt roligt att träffa henne. Då åkte jag upp till Stockholm och så fick jag komma till hennes ateljé. Och så var vi där i hennes ateljé en förmiddag. Och så visade hon mig en massa bilder och så satt vi och pratade om hennes konst och hennes fotograferande. Det tyckte jag var väldigt spännande. Fråga nummer 6. Hur tar du telefonjobbet? Jag cyklar alltid till jobbet. Det går så snabbt. Fråga nummer 7. Har du jobbat med något annat inom media? Ja, alltså jag har jobbat lite på tidning också. Men det var inte så mycket. Det var ganska kort tid. Och jag har jobbat lite som fotograf också för tidningar. Men allra mest är det radio jag har hållit på med. Fråga nummer 8. Vad gör du på din fritid? På min fritid så tycker jag om att lyssna på musik och gå på konserter. Läsa böcker. Träffa kompisar. Fråga nummer 9. Vad är roligast på ditt jobb? Det roligaste på mitt jobb är... Men det är roligt att träffa många olika människor som är gäster i programmet. Eller jag får också läsa mycket och titta på mycket film och sådär. Så att man... Ja, man får göra många olika roliga saker och träffa olika roliga människor. Vad har du för arbetsuppgifter? Mina uppgifter är, jag är producent mest. Och det betyder att jag är den som leder arbetet med ett program. Då jobbar jag tillsammans med en programledare. Och kanske en eller flera reportrar. Och sen så är det min uppgift att se till att allt det där ska liksom bakas ihop och bli ett radioprogram. Det finns massa olika idéer och det är någon som har ett reportage och någon som vill bjuda in en gäst. Men sen så är det jag som ska få ihop det där så att det där blir en timme, varken mer eller mindre. Och så hjälper jag programledaren att skriva vad den ska säga, sitt manus och så. Och jag hjälper reportrarna som gör reportage att göra dem så bra som möjligt också. Så man kan säga att jag ska se till, min uppgift är att se till att det
att det blir en ett radioprogram av många olika bra idéer och så. Jag ska liksom se till att det bakas ihop till att bli ett radioprogram. Hej, Elva. Vilken är din favoritmat? Min favoritmat är... jag gillar all mat. Jag gillar verkligen all mat. Men favorit, ja men alltså jag säger pizza. Pizza är alltid bra. Vilket är ditt favoritdjur? Mitt favoritdjur är nog... Det är svårt, för jag gillar de flesta djuren också. Men jag skulle säga... Jag säger nog björn. Tror att det inte var kul att heta djur. Jaha, är det sant? Varför gillar du inte dem? Efter jag var läskiga. Tycker du det? Vilket är ditt favoritdjur? Hundar och katter. Ja, jag gillar ju hundar och katter också väldigt mycket. Frågan nummer 13. Vilket landskap kommer du ifrån? Jag kommer från Östergötland. Kan jag tyda? Mm. Precis, och Östergötland är ju ganska mycket... Ja... Det är ju... Jag är uppvuxen också en bit in i landet. Det finns ju kust i Östergötland också, men jag är uppvuxen en bit in i landet, så att det är ju ganska... Ganska mycket inland där också. Det var de frågorna. Kommer du på någon mer fråga? Vi har ju fått vara med om väldigt mycket nu. Det är inte roligt att vara här. Det är roligt att vara här. Jättekul att ni kom hit. Det låter bra. Toppen. Vet du vad du kan göra då, John? Då kan du dra ner mikrofonerna. Då kan du dra ner den spaken. Dra ner den dit. Och så drar du ner den där.